Åh, nej. Oj, akta ryggen. Hur går det? Nej, det går åt pipsvängen. Jag är ett nervrak på grund av den där golfturneringen som jag ska vara med i idag. Kom igen, Sten. Du är jättebra på golf. Du kommer nog vinna. Ah, Sten, hejsan. Det är din tur att sluta om 5 minuter. Vill du höra de goda nyheterna eller de dåliga först? Jag tar de dåliga först. Den dåliga nyheten är att vi inte har någon golfbil kvar till dig idag. Alla är upptagna. Åh, nej. Ja, nu kan det inte bli värre. Jaha, men vad är den goda nyheten? Den goda nyheten är vem du går ut på banan med. Det är ingen mindre än självaste Ronald Trumpen. Nu blev det just mycket, mycket värre. Men snälla Sten, så hemskt är det väl inte? Ha! Du fick visst ingen golfbil idag, Sten. Vilken otur. Du hade fått åka med mig om det inte redan hade varit fullt, du ser. Men jag har en idé, Sten. Jag kan vara din golfbil. Va? Det vore helt emot reglerna. Skåpbilar får inte vara på banan för de förstör gräset. I likhet med hoppstyltor och elefanter. Regler är regler. Vilket utmärkt väder vi har. Stående, får jag säga. Va? Ni har visst undantag idag. Snälla, jag kan väl få vara Stens golfbil. Jag kan väl få hjälpa till. Ja, okej då. Tjoho! Det var inget dåligt utslag. Inget dåligt, det var perfekt. Lycka till, Sten. Okej, får se. Oj, oj. Jag kan hämta den åt dig, Sten. Du har väl spelat golf förut, förmodar jag. Bara lite tävlingsnerver. Ja! Nej, inte i trädet. Ja, den kommer gå i. Va? Nej. Gjorde du birdie, Sten? Åh, Olle, jag spelar jättedåligt idag. Vad ska jag göra? Visst, du ligger under, men du är inte ute ur spelet. Försök fokusera på att slå ett bra slag i taget. Ta ett djupt andetag. Okej, dags att slå. Ha! Den där landar i träden. Nej. Va? Ja, det är hole in one. Ja, haha. Verkligen snyggt. Du ska väl hålla på mig, Sandra. Okej, det här är sista hålet. Och du och Ronald ligger precis lika. Inte så länge till. Min putt är enkel. De var fina. Sandra! Förlåt! Nu har du chansen. Sänk putten så vinner du. Okej. Ja, du klarade! Och jag hade aldrig grejat utan din hjälp, Olle. Tack så mycket. Och bättre lycka nästa gång, Ronald. Men oj då. Sandra, kom tillbaka, hörru. Det är ditt fel att jag förlorade. Jag tar tillbaka det. Förlåt mig, Sandra.